God morgon. Jag vloggade ingenting mer igår för att jag var helt enkelt inte på humör. Det var inte en så bra dag igår, det släppte mycket av typ ångesten och sådär framåt kvällen när Fredrik var tillbaka och så. Apropå Fredrik så är jag här borta och dyker lite till idag. Så jag är själv fram till eftermiddagen. Klockan är 9 nu typ. Jag har varit vaken sedan Fredrik gick upp vid 7 typ. Bara legat scrollat upp TikTok och ja, ni vet, chillat lite liksom. Och nu ska jag som sagt äta frukost och ska göra lite hudvårdsrutin först. Kör lite Dr. Circle Reduce Toner. Jag har tvättat ansiktet redan. Det gjorde jag innan jag kom på att jag kanske skulle prata lite mer idag eftersom jag inte vloggade så mycket igår. Nej men så Fredrik är och dyker igen helt enkelt. Sen tar jag vegan kombucha essence från Dr. Circle. Klappar in i huden. Nej men så han är, ja, honom ser det nog inte så mycket idag. Nej men jag känner mig mycket bättre idag. Jag ska läsa en bok, äta gott. Ni vet, ingenting stressigt eller jobbigt. Jag ska bara ta det lugnt idag. Kanske gå och få en massage sen eller så. Om jag känner mig uttråkad. Vilket jag antagligen kommer göra efter några timmar. För man är ju sån. Som person. Men jag mår i alla fall bättre idag. Och jag tar Dr. Circles propolis serum nu. Alltså de här små travel sizerna som jag fick. Ifrån Glow ID Goals. Helt fantastiska på den här resan verkligen. Åh. Har en dröm och sen slippa konka med dem hem igen, du vet. So nice. Sen ska jag också smörja mig med solskydd. Jag gör alltid en ordentlig omgång innan jag går härifrån. Det här är det andra solskyddet ifrån La Roche-Posay som jag har pratat om lite i vloggarna. Det här är alltså deras spray. Den här tycker jag jättemycket om, men förpackningen är inte ultimat. För det kan med sig våran sista tub också. Från Clarence. Nej men jag planerar inte att ligga i solen idag. Jag vet inte om ni ser på ryggen, jo det gör ni. Så jag brände mig ganska duktigt. Så jag ska inte ligga så mycket i solen idag. Så jag var absolut inte här bak. Eftersom vi var snorklade igår. Så har jag ju fått väldigt mycket färg på ryggen liksom. Men så ser det ut. Som sagt, alla vloggar. Det här är bara så en semester blir. Alla vloggar och alla dagar på en semester kan inte vara fantastiska. Och det tror jag att ni uppskattar att jag också låtsas om inget annat. Har man dåliga dagar så har man, och jag hade det igår. Men idag så ska det bli en bättre dag. Så låt mig göra det här, borsta tänderna. Jag ska också ta en kräm på ansiktet och det är lilla propoliskrämen och så solskydd givetvis. Och sen ska vi gå till frukost. Det är en jättesolig dag idag. Jag har tagit lite frukost, lite pannkakor med, jag tror att det var ananas jam. Bröd med lite ost, lite vattenmelon, pineapple juice och jag lyssnar på spöktimmen. Så jag ska njuta av min frukost och sen ska jag lägga mig i skuggan. Så himla skönt och så himla gott. Jag unnade mig en stor härlig drink. Jag har legat här i typ 1,5 timme nu snart. Läst, tagit det lugnt och så. Och nu ska jag ta en liten drink och ta det lugnt efter. Jag har inte gjort någonting. Gud, nu tror jag att turtlerna ligger. Högst oklart. Men jag i alla fall har inte gjort någonting mer än det jag visade innan. Jag har badat 5 minuter, legat och läst en timme. Badat 5 minuter, läst en timme. Jag läste ut nästan en hel bok till idag. Och nu borde Fredrik börja komma när som helst. Klockan är 2. Jag ska gå och äta lite lunch nu. Jag är egentligen inte så hungrig, men jag vill inte att det ska vara
Som typ igår då åt jag ingen lunch. För att jag var så trött och lite uppskakad ju efter gårdagens grej liksom. Så nu ska jag, där min telefon. Så nu ska jag gå och äta lunch i alla fall lite grann. Lite frukt och så i alla fall. Det kanske finns något jättegott att äta, men det blir säkert jättebra. Sen så hoppas jag att Fredrik kommer här snart. Vi får se helt enkelt. Jag är faktiskt mycket mindre hungrig än vad jag tänkte. Men lite kyckling, lite pommes, lite vattenmelon som vanligt. Det blir säkert kanonbra för lite lurre. Fredrik är tillbaka. Hej Fredrik. Hej. De är där borta, ser ni dem längst bort. De är och städar vårt rum. Fredrik kommer möta upp mig nu vid lunchen. Så nu får vi sitta här. Jag har inga bara kläder på mig. Men Fredrik har. Så hej då med dig bubbis. Så vi får väl helt enkelt. Jag har inga solglasögon med mig heller. Jag skulle bara gå. Jag hade kepsen på mig innan, men Fredrik tog den nu. Och skulle bara gå och äta lite och sen gå tillbaka. Men de håller på att städa nu. Så vi satt oss lite här vid poolen vid vårat hotellrum. Där badar han. Som lite kråka. Jag har redan badat flera gånger idag som ni sett kanske. Så det är okej. Men Fredrik ville gå in och vila lite sen. Så det ska han få göra. Och vi ser var kvällen tar oss. Nu kommer han ju säkert vara trött efter att ha dykt, men ja, han verkade väldigt nöjd. Är du trött efter att ha dykt, älskling? Ja, det är. Du ser trött ut. Han ska få vila lite nu. Jag ska ta fram min bok igen. Så Fredrik får vila i lugn och ro. Det är väldigt soothing att höra poolen utanför. Tycker du inte det, Fredrik? Men det är väldigt varmt. Men vill du att jag ska stänga och starta av sen då? Ja. Okej då. Then I would go pull my costume, whatever I needed. Or go to cosmetology. Hej på er! Nu har min bubbi sovit klart! Och jag har gjort tvättat ansiktet lite så. Bytt om. Jag borstat tänderna där. Goals. Jag har tagit på mig min kjol. Och Fredrik hade tittat lite på restauranger på TripAdvisor. Det fanns några lite längre bort som vi nog ska gå till utanför hotellet idag. För att göra någonting lite mer spännande för damen idag. Nu räknar han pengar där borta i hörnet. Det är skämt att du räknar pengar. Nej men så. Så att det tänkte vi nog göra idag. Det blir roligt tänker jag. Imorgon ska vi åka också till en annan restaurang på middag. Som vi har bokat sedan en tid tillbaka då. Så det blir roligt. Jag har bränt mina läppar och de är så torra. Jag tror att ni ser. Så nu har jag lagt lite kortison. Min. Som jag vanligtvis har till mina eksem på läpparna. Det kan vara en kombinering. Men jag tror att jag har bränt dem. För att de är så röda och svullna. Så är det. Så vi ska väl chilla lite till tror jag. Sen ska vi gå till den här restaurangen. Den ligger liksom längs stranden där vi bor. Så det blir mysigt. Nu ska vi ner här på stranden och gå längre bort hitåt någonstans där det finns en restaurang som Fredrik tyckte att vi skulle gå till. Och alla människor som går här längst ner, nu är det faktiskt väldigt lite, eller hur Fredrik? Så är det. Ja, just det. Där är alla försäljare som vi nu då ska försöka undvika hela vägen till restaurangen. Det är jätteblåsigt, jag vet inte om ni hör mig någonting. Eller jätteblåsigt, men kameran plockar upp det ganska fort. Här uppe, han skulle göra nu en, jag och Fredrik beställde varsin mojito passion. Och då gick han och plockade passionsfrukt i trädet. Han kom tillbaka med passionsfrukt, en gren och en machete. Alltså det är så coolt. De har jättefin meny här, jag ska visa. Det här var ju verkligen det smidigaste sättet jag kunde visa på, men jättefin meny i alla fall. Vi ska nog bli riktigt nöjda. Den här var på plats nummer ett på TripAdvisor. Ja. På den här stranden eller? I den här orten. Okej. Okay. Okay. Jag förstår. Nice. Kolla vad som kommer här nu hörni. Nej, den stannade. För någon klappade den. Oh my god, det är en hund hörni. Alla som någonsin har träffat mig vet att jag stannar alltid för alla hundar i hela världen. Okej, de här Fredrik var inte dåliga. Nej, de här var goda. Det här måste vara de godaste drinkarna vi har druckit hittills. Ja. Så fick vi lite bröd också. Gott. Vi beställde också mat nu. Fredrik och jag har fått våra första rätt. Vad har du beställt, vet du? En seafood salad? Ja. Och jag har en toast typ med avokado, mozzarella och
räkor. Alltså gud, vi kommer rulla härifrån. Vi kommer inte komma hem. Låt oss äta. Vill du smaka på video, älskling? Nu smakar vi. Gör det. Mm. Var det fantastiskt? Låt mig testa då. Oh my god, vad har du fått framför dig, Fredrik? En hel grillad hummer. Åh, oh, gud. Och den här kostar då alltså 25 dollar. Amerikanska dollar. Och det är ändå, det är en hel hummer och något annat. Någon cicado, sa han lite. Ja, när han beskrev vad det var för någonting, då sa han det som en liten lobster. Mm. Fast det är ju något annat då. Ja, typ någon kräfta av slag. Gud vad gott. Jag beställde en till drink och Fredrik tog en öl nu. Så nu ska vi ge oss in på den här. Du vet, de där pommesen kommer man ju inte hinna röra. Man kommer inte orka röra dem överhuvudtaget. Det ser i alla fall helt fantastiskt ut. Så låt oss bara gno in det här. Det är så stor skillnad på hotellet just nu mot tidigare. Alltså det har kommit så mycket mer folk bara idag och igår typ. Så det är verkligen stor skillnad. Och idag är det lite så här på resorten så har de typ lite marknadsliknande som folk är och tittar på. Det har vi tittat på de tidigare dagarna. Jättefina saker är det. Supermycket fina saker, verkligen. Nu är vi tillbaka på hotellrummet i alla fall. Det var en jättegod middag. Vi satt en liten stund och tog en drink här på hotellet nu innan vi gick upp hit. Men jag är jättetrött, alltså verkligen så trött. Och Fredrik har vilat ju en stund förut, men jag gjorde inte, jag skulle ha gjort det. Men ja, det är som det är. Jättetrevligt, vi har haft två jättelugna och härliga dagar ändå. Eller jag har haft här. Och Fredrik har dykt och gött. Det har bara varit härligt, jag hoppas att ni tyckte om vloggen. Men nu ska jag krypa ner i kojs i den här himmelsängen. Så puss och kram, vi syns igen imorgon. God morgon. Idag är det dags igen. Jag har sovit jättebra i natt. Det tror jag att Fredrik också har gjort. Vi håller på att smörja oss nu. Jag har tagit på mig min baddräkt. Smörjt mig såklart som vanligt. Vi börjar varje morgon med det. Klä på oss, smörja oss, du vet, jättenoga överallt. Och sen återapplicerar vi såklart under dagen tusentals gånger. Annars bränner vi oss. Jag tänkte prata om den här bara en sekund. Det här är Evy. Ni vet märket Evy har ju solskydd. Vi har använt deras After Sun jättemycket. Jag ska se om jag kan hitta den så jag kan visa den. Men jag har också använt den här en hel del. Det här är deras UV Heat och Hair Mousse. Både för att skydda färgen. Men också för att det inte ska bli lika typ torrt och så. När man badar och såna grejer. Och jag har också bränt min hårbotten. Och ja, i alla fall. Den är super nice, den tycker jag jättemycket om. Men det är den här som vi använt och stod vid sängen. Det här är Evys After Sun Mousse. Och det står att det är hydrating, soothing och cooling. Och jag har tyckt om den jättemycket. Det tror jag Fredrik också har gjort. Jag står här och smörjer sig som en duktig pojk. Så jag är jätteimponerad av de här Evy grejerna. Det är första gången. Jag hade tyvärr, eller jag hade inte. Alltså, vi har gjort slut på as mycket solskydd. Den här är slut nu också som jag håller på med. Det här är alltså La Roche-Posay på sig. Jag skulle ha tagit med några fler solskydd. Vi kommer att klara oss solskyddsmässigt, men det är typ knappt. Sen, det här har nog blivit min favorit. Jag har testat jättemånga solskydd för ansiktet. Jag tror att jag har 5 eller 6 med mig. Men det här tror jag har blivit min favorit. Det här är Vichys Capital Soleil UVH Daily. Den har lite parfym i sig. Jag ska göra, ta den samtidigt som jag pratar med er. Som ni ser är den jättelätt i konsistensen. Den är otroligt lik La Roche-Posay. Ni vet min favorit, den har jag tagit slut på här. Förpackning, eller nästan. Oj, vad ont jag hade här. Nu har jag slagit till mig själv där. Och den här är så bra, den sjunker in på ingen tid alls. Och den luktar, den är parfymerad, det märks. Men den är typ, den luktar typ gurka. Den är i alla fall superfresh. Nu ska vi smörja in oss klart. Och sen så ska vi gå och äta frukost. Och sen ska vi bada och sola.
Så får vi se vad dagen tar oss. Vi har lite planer i eftermiddag sen. Men vi ska åka till en restaurang liten bit härifrån med taxi och så. Men det är inte förrän till kvällen, så ni får följa med på det. Okej, bli nu inte chockade av min varierade frukost. Fredrik, eller hur? De får inte bli chockade. Ingen chock nu. Jag har pannkakor, lite bröd, lite ost och vattenmelon och passionsfrukt. Och ananasjuice. Du har bytt idag helt dock, min älskling. Mm. Are you okay? Jag var inte sugen på någonting. Nej, då testar du något helt nytt. Det går bra. Vill du berätta vad det är? En munk på toppen, säger jag. Ja, en munk med flingor. Ja. Flingor. Och sen lite bröd och ost och kycklingskinka. Mm, gott. Mm. Nu äter vi... Jag bytte faktiskt sylten idag. Fredrik sa att passionsfruktssylten var god. Så den tog jag faktiskt. Nu, låt oss äta. Alltså, hur fint är inte här? Nu ska vi gå och hämta handdukar där. Eller... där blir det kanske. Och sen ska vi sätta oss där borta. Sen ska vi plumsa i poolen. Är du redo, Fredrik? Jag är redo. Woo! Fredrik är så snäll. Det var ingen pool. Herre, han kommer här nu. Fredrik har stått där nu i flera minuter och väntat snällt. Istället för att lägga korten. Man lägger liksom korten där då. Och ta två handdukar, så vågade han inte det. Så han stått där snällt och väntat. Men det är väl bra. Nu har jag tagit av mig. Lagt mina saker. Time to go to the swimming pool. I'm excited. Jag är jättevarm. Men vi har inte rört oss. Vi har legat på samma solstol här ända sedan i morse. Och badat såklart. Och nu ska vi äta lunch. Och om ni undrar så är det, jag vet inte om det syndes, om Fredrik går först så kommer ni få se sen. Men de tar ju vår temperatur vid varje lunch liksom. Så gör de alltså. Nu har jag tagit lunch. De hade som en kycklinggryta idag som såg jättegod ut. Lite grönsaker, lite pommes, vattenmelon och det. Ska vi ställa en Pepsi också? Fredrik har valt, han är inte här än. Men han står och gör sin egen pasta, du vet, och gör den på plats. Där kommer inte jag. När man pratar om tålen, gud vad gott det luktade när du gick förbi mig. Mm, så det ska vi äta nu. Så gott. Man vet att det har varit en bra lunch när Fredrik sitter och skrapar ur oljan med bröd efteråt. Vad gott alltså. Mitt var också jättegott, men jag tog alldeles för mycket. Att man aldrig lär sig, Fredrik. Som vanligt. Bara ta med en vecka och ändå... Ja, men jag behöver ju bättre. Jag är hopplös. Alltså jag äter kanske... Jag vet inte, äter jag kanske ungefär hälften mot vad jag brukar hemma. Ja. Kanske. Och jag lämnar alltid alldeles för mycket. För att jag tror att jag orkar mer, men jag orkar ingenting mer i den här värmen. Gud vad röd jag är här. That's gonna hurt later. Så är det. Jag och Fredrik satt och pratade lite nu. Jag tror vi ska gå och bada lite till vid våran pool. Sen tror jag att vi ska gå och få varsin massage. Innan vi ska göra ett ordning för kvällen. Jag tror till kanske att jag ska sminka mig lite idag. Om vi orkar.
För vi ska ju åka iväg på en restaurang då. Ja. Skulle det vara kul. Så vi får se vad det blir, men en liten massage tror jag att vi ska unna oss. Nu går vi från lunchen, här borta bor vi. Här är papegojorna, de har ni sett i några tidigare vloggar. And the turtles. Fast jag vet inte vad skillnad på turtles och turtles är. Det är väl också salt och sötvatten eller? Är det det Fredrik? Ja. Men nu ska vi gå upp här i alla fall. Och gymma. Nej, vad ska jag? Vi ska... Nej, ja, vi ska... Hjärtattack! Oh my god, aj, jag slår i min tå. Vi ska gå upp här och boka en massage till lite senare. Ah, wonderful. Yes? Yeah. If you like also... Mm. Okay. I like the ordinary one, yeah. Yeah. Så, nu har vi bokat vid klockan 3. Vad var klockan nu då? 20:01. 20:01, ja. Så vid klockan 3, Fredrik valde en full aromaterapi. Och jag valde en vanlig full body massage. Och sen så sa han, jag tror att det är han som äger det, eller vad man säger. För att spat är liksom, det tillhör inte resorten så, utan vi får betala det separat. Och jag och Fredrik gjorde ju kanske dag 2, eller? Ja, ja. En full... Vi kan gå upp här, va, eller? Mm. Oh, nu ramlade jag! Samma kant igen! Jag blev idiot! I alla fall, han gjorde... Åh gud, jag fick en stroke nu! Vi gjorde ju sån en full då, vet, med tvätt och skrubb och hela skiten. Men nu valde vi bara massage, och då sa han, ägaren i alla fall, att men om ni betalar 60 var idag, alltså 600 kronor, för en timme, eller hur? Ja. Full massage. Så får ni en till... Gratis. Gratis på fredag innan vi åker hem. Och det sa vi absolut. Så då får vi varsin full massage en gång till. Det tyckte vi var nice. Så nu går vi tillbaka till... Det kan ju också vara skönt innan vi reser hem. Ja! Att kunna koppla av lite grann. För det, men annars hade vi betalat 50 styck nu tror jag. Nej, 50 för min, 60 för din. Ja, och nu får vi betala 10 extra. Då får vi varsin timme till. Ja. Så det är ju nice. Det är en bra deal. Ja, det är en bra deal. Så, ja, nu ska vi gå tillbaka till rummen, gå på toa, byta om lite och så. Jag ska byta om till någonting som är smidigare att ha med ett spat. Sen ska vi gå bada. Men jag tar nog inte med min kamera ut nu, för att den var inget bra att ställa inne på spat. Jag kan ändå inte filma någonting där inne. Jag kunde ju filma lite grann bara typ, så att ni fick se vad det fanns för någonting. Men... Det är liksom inte, alltså det är inte bara vi som springer runt halvnakna liksom. Och det känns inte så schysst att filma. De har städat hos oss. Kolla vad fint här ute. Fredrik sitter här någonstans. Jag gissar att han sitter där bakom palmen. Och de har lite simskola tror jag där. De övade på lite olika saker. Kolla vad fint det är. Men nu lämnar jag kameran här inne tills vi ska gå på massage. A few moments later. Alltså nej, ni förstår inte vad skönt det där var. Jag tog en djupmassage och Fredrik tog en aromatherapy. Och alltså nej. De smörjde också in mig, jag tror kanske att ni ser. Jag har sån vitt på mig, jag vet inte riktigt vad det var för någonting. Men det är någonting för solbrännan. Och som du sa de det till mig. Duscha inte, bada inte på 30 minuter typ. Och sen kan du skölja bort det. Men alltså nej, ni förstår inte hur skönt det där var. Alltså, handmassagen. En del ställen gör så jävla ont att få massage på. Nu sitter jag lite på våran uteplats här. Det är ingen sol här så det känns bra. Och Fredrik gick iväg till baren och hämtade varsin Pepsi. Eller cola, det är lite olika varje dag. Inte samma alltid. Så får vi se vad det blir. Sen, när jag får, så tror jag att vi går ut och badar lite grann. Och sen efter det så tror jag att jag ska duscha och tvätta håret och det. Inför kvällen. Jag får se ifall jag hinner slash orkar sminka mig, men jag skulle vilja göra det. Så någonting ska jag nog försöka göra. Jag är väldigt glansig nu för hon har massageolja i mitt ansikte. Men alltså wow. Brr. Och nu då som sagt köpte ju vi gjorde ett sånt här paket då. Oh, nu tappar jag nästan för jag var klandig om handen. Vi köpte ett sånt paket typ andra dagen. Det har ni sett i de andra vloggarna. Som är typ det var typ, du vet, tvätt, skrubb, massage, bastu, rubbet liksom. Det var en riktig hel omgång. Och det här var bara en massage. Så när vi köpte den här idag då för 60 dollar var, så fick vi en till på köpet för att vi hade gjort så mycket då. Så det bokade vi in till fredag klockan 10. Så det blir jättehärligt att avsluta typ den här resan med det, inför att man ska sitta på
flyget och sånt. Åh, det börjar närma sig slutet nu, hörni. Nej. Jag har haft det så himla bra. Men nu ska jag fast att vi väntar lite på Fredrik, torka lite till. Sen ska vi nog gå och bada lite grann, tror jag. Alltså ni ska se här. Hur gärna vill inte ni bada i det här? Alltså jag tror inte ni förstår hur mycket jag har bränt mig. Nu ska jag göra det här utan att försöka visa hela tuttarna. Men alltså kolla här. Vad fan hände? Vi är på dag 8. Och jag har inte bränt mig. Alltså jag brände mig lite på foten typ dag, jag vet inte, 1. När jag somnade i solen lite grann precis när vi kom. Men kolla här. Alltså ser ni? Hela jag är en tomat. Vad fan hände? Vad i helvete hände med mig? Jag vet inte. Jag har smörjt mig hela dagen. Fredrik sa det också att jag hade smörjt mig. Jag har smörjt om mig. Jag har inte missat någonstans. Jag tror att det är för att idag är typ den dagen vi har badat absolut mest av alla dagar hittills. Alltså vi måste ha badat typ mer än vad vi har legat i solen, Fredrik, eller? Ja. Eller? Ja, typ. Alltså sjukt. Och det känns nu kan jag säga, när man ligger, jag låg lite i sängen efter att jag duschat och torkade liksom lite, håret har redan börjat torka som ni ser. Men alltså, holy shit, jag har så ont i ryggen. Tur att jag är en person som, som sover på mage, annars kommer inte jag sova något i natt. Jag ska göra en liten hudvårdsrutin, jag tror att jag skippar sminket ändå. Jag hade velat sminka mig, men sanningen är, alltså jag orkar inte, jag är så trött. Jag vill spara lite energi, så jag ska lägga en liten återfuktande hudvårdsrutin. Jag hade tänkt att lägga en sheetmask, men jag orkar inte. Alltså jag kan inte tala för de här, alltså jag vet att jag tjatar om det typ i varje video, varje vlogg. Det är ju den hudvården jag har med mig. Men alltså jag älskar Dr. Circle grejerna. Jag kan inte beskriva med ord. Och har ni inte testat Dr. Circle så borde ni göra det. Finns som sagt på Glow ID eller Skin City i Sverige. Jag tror inte att det är några fler ställen. Jo, men jag tror flesta att det är det. Jag tror typ att Banger hände återförsäljare och sånt. Jag brukar i alla fall handla alla mina ifrån Glow ID. För de har lätt bäst erbjudanden. Och sen måste jag faktiskt ärligt talat. Alltså jag och Fredrik har pratat om det här så mycket. Jag har säkert pratat om det i bloggarna. Jag vet inte riktigt. Men alltså Sensize Extra Intensive Mask. Jag vet inte hur jag ska kunna återgå ut. Alltså jag kommer alltid behöva den här från och med nu. Det här är ju en mask, men nu när vi går härifrån hotellet typ så kommer det vara mer eller mindre mörkt. Jag ska ha min sjal med mig, tänkte jag. Så jag behöver inte ha så mycket solskydd på mig. För den här är inte så fin under solskydd, för det är inte tanken heller. Men jag lägger på ett ganska tjockt lager medan jag klär på mig sånt här nu. Men alltså den här är så bra. Fredrik älskar den också. Jag bara, alltså du får inte älska en 2500 kronors mask. You just can't, you're gonna steal all of it. Men det är fine, jag ska titta, ärligt talat ska jag titta på flygplatsen när vi byter i Qatar om Sensai finns. För sådana fall har ju vi duty free nu ju för att vi flyger utanför Europa. Sådana fall ska jag ärligt talat köpa en, även om den här är ganska ny. I'm just saying. Om någon undrar vilka parfymer jag hade med mig så har jag de här tre. Jag tog tre stycken som jag tycker om, som jag hade i ministorlek. Det är Si Flora tror jag den heter, ifrån Giorgio Armani. Det är Sol de Janeiro och den här har jag använt lätt mest. Deras Bam Bam, nej vad heter den ens? Ah, spelar ingen roll, den heter Cherry Rosa, Cherry, spelar ingen roll. Och Nux, den här fick jag typ i en adventskalender eller något sånt. Ah, älskar dem. Jag tror att jag ska ta Sien idag på mig. Nu är vi framme där vi ska äta. Vi ska alltså ut här, hade det varit tidsvatten nu då hade vi behövt åka en av de här små kanoterna. Men nu kan vi gå över till restaurangen. Kolla vad coolt det ser ut. Det är verkligen så vackert. Den är strax 7. Vid 7 typ har vi kommit på att det blir mörkt liksom. Och nu kommer det bli mörkt om bara några minuter. Så det är väldigt coolt.
Vi har träffat en hund till. Han är jättegod. Vi är inte alls några hundgalna, vi är inte. Nej. Du är fin. Och du är jättefin. Alltså sangrian vi fick här, hörni. Det är out of this world. Vi köpte en hel jug som, men alltså den var så god. Eller hur, Fredrik? Ja. Alltså den var helt vansinnigt god. Det är antagligen den fräschaste sangrian jag någonsin har druckit, alltså. Och då har vi varit i Spanien och druckit ganska mycket sangria. Oj. Vad gullig du är. Nu blir han så komfortabel så han la sig här bredvid oss. Så söt. Nu har våran förrätt kommit, kolla! Det är alltså bananchips med guacamole som de har gjort själva. Och Fredriks var king prawns med något, men jag minns inte ens vad det var. Chili ingefära, va? Åh, luktar ju helt vansinnigt gott i alla fall. Åh, det här ska vi njuta av, hörni. Gud! Det här är Fredriks mina, han tror att han har beställt räkor. Det här kan nog vara king prawns, älskling. Det här är i alla fall Fredriks mat och jag tog ju då kyckling och i någon typ av barbecue sås. Det ser ut som är jättegott och pommes. Oh. Och Fredrik har fått lite sällskap av ett litet huvud som sticker upp där. Jag förstår inte vad den vill riktigt. Åh, det ser helt fantastiskt ut. Låt oss äta, Fredrik. Passionsfruktsglass. Ja. Älskar. Nu ska jag också få smaka. Nu är vi tillbaka på resorten. Nej men gud, det är jättekonstigt, kolla. Nu då. Nu så är vi tillbaka på resorten. Vi hade en väldigt spicy taxichaufför. Han var jättetrevlig. Vi var inte så långt bort, typ kanske max 10 minuter eller? Ja, alltså max. Alltså restaurangen var så bra. Jag vet inte hur mycket ni hörde, det blåste lite grann. Det var absolut inte så att det blåste så att det störde, men det kan ha stört lite själva. Men restaurangen var ju också på en ö. Alltså det var en ö hela, ja. Det var som ett, det är som ett litet hotell. 8 rum sa du, va? Ja, 8 rum. Ja, och en restaurang liksom. Och det var så gott. Mm. Alltså verkligen så gott. Men det var, därför så var man liksom upp, längst upp på den här lilla rå, man säger. Och där så, det var i alla fall jättegod mat. Verkligen fantastisk och jättetrevlig livespelning. Alltså det, ja, det var så bra. Så nu ska vi nog ta det lugnt för en kväll, va? För imorgon ja. Ska vi ju på utflykt igen. Morgon är tidig, morgon. Mm. Och nu är vi tillbaka på rummet, Fredrik är på toa och så. För det första vill jag bara visa den här, kolla vad står det här. Huda Beauty, vi köpte en aloe vera idag. Helig Fredrik gjorde. Och så här bara, Huda Beauty. Det är så roligt. Men, ja, det var en helt fantastisk kväll. Nu är klockan ganska sent, vi ska gå upp ganska tidigt imorgon. För imorgon är den sista stora utflyktsdagen. Innan fredag är hemgång. Oh! Så, vi ska gå upp. Typ 7:30, det är inte jättetidigt men ändå tidigt. Alltså det är så fint här. Ni ser inte ett skit men det är så fint här. Men tack för att ni hängde med i vloggen idag. Jag hoppas att ni tyckte att det är kul trots att jag har haft några riktiga latdagar. Så syns vi igen i nästa vlogg.